trippla rekord på Wall Street, kvadrupla besked från Clas Ohlson. Stockholmsbörsen ser ut att backa när oljepriset stiger. Välkomna till Börsfrukost. Ja, fredssamtalen mellan USA och Iran de fortsätter. Oljepriset stiger ungefär 2% här på morgonen. Brevmejlerna onsdag, det är den 3 juni i kalendern. Martin Blomgren, varmt välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Det är mycket nyheter, mycket besked. Jag tänker att vi börjar i de kvadrupla beskeden som vi ändå har fått från Clas Ohlson den här morgonen. Rörelseresultatet kommer in lite lägre än väntat. Man föreslår en extrautdelning. Man höjer marginalmålet i samband med kapitalmarknadsdagen. Och så fick vi en organisk försäljningssiffra för maj som ökade med 9%. Vart börjar vi? Tack. Ja, men vi kan väl börja där du slutade om med maj som ju blev första månaden i deras nya räkenskapsår. Starkt fortsätta växa med 9%. De har ju då haft ett mål på 5% ganska länge och vilket de fortsätter med kan vi återkomma till sen. Så de taktar på. De har ju numera vad de kallar en allvädersportfölj. De ska liksom växa bra oavsett om det är jul, vår, sommar eller höst. Och Kristoffer Tonström har verkligen lyckats sätta den här portföljen eller vad man ska kalla det. Så att, ja, det är väldigt imponerande. Samtidigt då, rörelseresultat, marginal är det svagare. Lite svagare, jag tror lite beroende på vad man tittade på konsensus, så att det är hur många prognoser som låg med det. Men det drar väl lite åt det svagare hållet. Men zoomar man ut lite bakåt så är det ju en otroligt starkt resultat. 12% rörelsemarginal, de låg ju mycket, mycket lägre innan och marginalmålet som höjs nu då var ju mycket lägre. Så att, och de har ju belönats med börsen för det här ska man säga. Så att, ja men verkligen, det här är ju kursgraf då på ett år och nu så slår man till med en extrautdelning. Ordinarie utdelning är lite lägre än väntat men då en extrautdelning så att på totalen blir det 14 kronor. Ja, jag tittade hur, det är ungefär 3,5% direktavkastning, låter inte så mycket, men de här 14 kronorna jämfört med vad aktien stod i när Tonström tillträdde då för 5 år sedan ungefär, då stod den i 80 kronor ungefär, då är det liksom 18% direktavkastning om man hade suttit kvar under hans resa. Och de har en jättestor kassa om man rensar för IFRS och som jag får det till utdelningen ungefär bara hälften av den, så att de kommer fortfarande ha en stark balansräkning. Inte oväntat att de skulle göra någonting med den starka kassan, men ja, positivt. Och om vi då tittar på de nya målen, nytt rörelsemarginalmål till ungefär 12% per år från 7 till 9% per år. Samtidigt så behåller man tillväxtmålet om en organisk försäljningsökning på 5% per år intakt. Där vet jag att man kanske hade hoppats, alltså baserat på vart aktien står också. Exakt, med tanke på hur aktier står och hur de har växt den sista tiden så kanske 5% kan ses som konservativt. Samtidigt, de har ju haft en historik av att vara ute och försöka växa utomlands som de sen har backat tillbaka på. England, Tyskland, en del Gulfländer också tror jag. Men nu är de tillbaka till Norden och växer med egna butiker och lite nya nischer som reservdelar och batterier. Och då är det ju lite svårare att ha en hög tillväxt. Så att 5% är väl ändå okej får man säga. Och vi ser här på grafen hur butiksantalet gick upp och sen gick det sidledes och faktiskt lite ner under perioden. Men nu är man tillbaka i tillväxtfas igen. Så att 5% givet att man håller sig i Norden får man väl ändå se som helt okej. Och jag tror de kommer nog prata en hel del på kapitalmarknadsdagen om hur de ska växa i befintlig mark. Kristoffer Tonström, han gästar Börslunch idag. Vi pratar mer om det då. Atrium Ljungberg, där har ju fjärde största ägaren Varma valt att vräka ut hela innehavet till en rabatt på närmare 7%. Ja men intressant. Atrium är ju en av de som blev vinnare på den här stora Kista-affären där KRM blev förlorare att Ericsson ska flytta huvudkontoret, så att de kanske passar på att lämna på grund av det, jag vet inte, men det blir intressant att se om det faller lika mycket som hela rabatten, för att Atrium är ju ändå lite mer i vinnarhålet än en del sektorkollegor just nu. Verkligen. Investmentbolaget Ratos har också sålt där en del av sina aktier i norska byggföretaget Sentia som man ju satte på börsen förra sommaren. Ja, jag tror det var juni förra året och nu går de från 40 till drygt 30% tror jag. Aktien har gått bra så de gör en bra affär här tror jag. Och de är också under omstöpning igen och ska bli investmentbolag, så att det är intressant att se vad de tänker sig att använda den här tillskottet till.
Så vill jag hinna nämna bra trycket i efterfrågan för tunga lastbilar i Nordamerika. Orderingången på tunga lastbilar steg med 12% om man jämfört med i april och med hela 103% i årstakt. Det här tänker jag är viktigt för Volvo och Traton. Ja, men det är det. Volvo är ju stora där och Traton har det via Navistar. De har ju Scania också i portföljen men som inte finns i USA. Så båda två mår ju bra när det går bra för den amerikanska marknaden. Spännande att se hur det tas emot nu när Stockholmsbörsen öppnar. Om vi börjar med att titta på Clas Ohlson så backar den aktien ungefär 3% efter alla de beskeden. Det är svårt att veta exakt vad man skulle ta fasta på. Vi ser Volvo och Traton backa ungefär 0,5% vardera. Atrium Ljungberg ner 6% mot rabatten på ungefär 7%. Ja, lite mindre än rabatten då. Inte helt ovanligt att det är sådär att en ägare som försvinner och sen så vet man att det är ett säljtryck just nu, men det lättar ganska snabbt. H&M upp 1,7%. Där har ju konkurrenten Inditex kommit med rapport som vi inte har hunnit prata om. Så att det är ju mycket spännande. Men ska vi gå in och prata lite om Inditex? Det tycker jag. Ja. Ärkerivalen. Det är Zara och Massimo Dutti bland annat i deras portfölj om man inte känner till dem. Inditex är liksom holdingbolaget, moderbolaget. De slår ju vinstprognoserna för deras del, men det jag tycker är mest intressant är att de pekade på en väldigt bra start på sitt nästa kvartal, upp 11,5% tror jag på försäljningen. Samtidigt som H&M då har brottats med ganska trög tillväxt. Vi har sett under hela våren hur analytikerna har dragit ner sina riktkurser och prognoser på H&M för att man tror att det här kvartalet blir ganska svagt tillväxtmässigt. Så att antingen tappar H&M marknadsandelar, det skulle vara negativt, eller så är det här tecken på att hela marknaden faktiskt mår lite bättre än man har trott och det skulle vara positivt. Så att när H&M rapporterar 25 juni tror jag så blir det väldigt intressant att se om de kan matcha det här. Passa på att nämna bara, vi såg Infront ligga uppe här. Stockholmsbörsen är alltså ner ungefär 0,4%. Så att H&M går ju då mot strömmen upp 1,8%. Och jag tänker att det är ju ändå starkt för Inditex om man tittar på bruttomarginalen till exempel. 61,2%. Det här var då högre än konsensus som låg på 60,7%. Och man pratar ju också jättemycket om att både våra sommarkollektioner fortsätter att mottas mycket bra av kunderna. Det är ju här vi verkligen har pratat om H&M och om det är så att man lyckas ge kunderna det kunderna vill ha. Det är viktigt både för tillväxten, att man vill ha tillbaka tillväxten, men också för att det minskar risken för att man ska behöva reja ut sitt lager och försämra marginaler. Så det är ju dubbelt positivt om det är så att det här är siffror som visar att hela marknaden lyfter. Men med tanke på att det är ändå så bra tillväxt, tvåsiffrig upp, så borde ju H&M också kunna få lite skjuts av det tycker man. Ja, det blir spännande att se. 25 juni alltså kommer H&M med rapport. Det är både Nordnet och Avanza har kommit med idag i månadssiffror. Spännande, där tänker jag att framförallt kanske kolla på antalet affärer som har gjorts. Där Nordnet då säger i snitt så var det 317 900 avslut i marknadsnoterade finansiella instrument. Det här är då en klar ökning. Avanza säger då att antalet courtage-genererade noter per handelsdag ökade till 231 900 stycken. Det är då upp både från i fjol och från april. Är det en Sivers-effekt vi ser här? Ja, men delvis är det ju det. Alltså, vi har ju sett Sivers vara liksom i topp på omsättningslistan. Bara igår omsatte de 3,8 miljarder. Det här är en aktie som liksom brukade omsätta 5-10 miljoner innan den här boomen hände. Det räcker inte för att dra både Avanza och Nordnet såklart, men det är ju mycket såklart småsparare och traders som är inne och vevar i den här aktien, vilket drar upp omsättningen. Så att, och nu är vi inne i juni, så att juni har ju börjat väldigt bra också får man säga det, och Sivers är upp idag under hög omsättning också, så att det är bara Atrium Ljungberg som är mer omsatt tack vare den här stora affären då. Så att trenden fortsätter. Trenden den fortsätter. Vi har också fått siffror för februari till mars. Försäljningssiffror mars till och med maj ska jag säga för Volvo Cars. Globala försäljningen den minskade med 5,5%. Samtidigt så förbättrades försäljningen jämfört med föregående 3 månaders period, som då var februari till april 2026. Elbilar utgjorde 23% av försäljningen medan laddhybriderna stod för 25%. Noterar att den aktien är ner lite mindre än börsen i stort. Ja, men det blir som en eftersläpande effekt här då, eftersom det är 3 månaders intervall som de skjuter på och eftersom nedgången var mindre nu än tidigare så
tyder det på att maj ändå var ganska okej kanske. Så att nedgångstakten avtar i alla fall. Ja, men om man säger det att i USA så syns de första tecknen på en återhämtning både för branschen och för Volvo Cars i helhet. Försäljningen i Kina fortsatt under press. Ja, men det är ju fortsatt en tuff marknad och hur tullsituationen spelar ut hänger över dem. Kina, de är ju verkligen i geopolitiska stormar överallt. USA, Kina, Europa och tullar. Så att det kommer att vara fortsatt tufft, men positivt att nedgångstakten avtar. Ja, mycket spännande att se alla de rörelser som vi ser på börsen just nu. Som börsen som helhet är ner lite grann. Clas Ohlson ner desto mer, ner 6% nu. Volvo upp 0,5%, Traton upp över 2%. Där såg vi ju också både på börserna i Asien men också i USA att ska vi se, Caterpillar tror jag var upp 5% igår till exempel, när det här kan bli nya AI-vinnare. Ja, de bygger ju en del kraftverk och motorer till datacenter, kylning av datacenter till exempel och reservkraftverk. Så att det är många runt om den här boomen som vinner. Och det kommer lite i vågor att nästan så att marknaden upptäcker att det här är de också vinnare också. Och så drar de. Caterpillar har ju varit vinnare ett tag på det här, men ja, det ser starkt ut. Atrium ner ungefär 6% och så ser vi att Octave fortsätter upp ungefär 10%, avknoppningen från Hexagon. Ja, där har ju varit en väldigt stor diff då mellan vad den kostar på den amerikanska marknaden där den noterats för veckan och på den svenska där den kom in några dagar tidigare. Och det ska ju inte vara en stor skillnad, då är det ett så kallat arbitrage som ska stängas av marknaden och det är väl det som kanske är på väg att hända nu då. Ja, men det är spännande att se och just hur man ska tänka där eftersom att ska ju avnoteras i Sverige på 2 år. Så frågan hur man väljer att göra. Vill också hinna nämna svensk tjänste-PMI som steg i maj upp från 52,6 i april till 53,9 nu. Vi fick ju industri-PMI i måndags, det var också starkt. Och senare idag, då får vi ju amerikansk tjänste-PMI. Yes. Mycket makrostatistik ser ju överraskande bra ut ändå med tanke på allt som har hänt det här året och tullarna förra året. Så att, motståndskraftig ekonomi trots allt. Och motståndskraftig analytiker som ger oss analysen från flödet varje dag. Tusen tack Martin Blomgren för att du var med nu. Och det blir ju mer om och med Clas Ohlson i Börslunch. 11:15 är Kristoffer Tonström, bolagets vd, med oss bland annat. Hoppas ni har en fin handelsdag och att jag kan säga på återseende. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.